Idag tänkte jag dela med mig tre myter som nybörjare på YouTube tror på. Oavsett vad jag kommer säga i den här videon så kommer de antagligen fortsätta att tro på de här myterna. Men jag tänker att det är ändå viktigt att jag pratar om dem. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult, hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Okej, så vi ska gå in på ämnet och det handlar om tre myter som nybörjar-youtubers tror på. Och jag baserar det här på väldigt många frågor som jag får från oftast nybörjare, oftast yngre youtubers. Det första, det vanligaste, det är shoutouts. Att det är viktigt att få shoutouts för att växa på YouTube. Jag tror att det här är en väldigt vanlig myt. Och jag tror väldigt lite på den myten. Nu ska jag inte ljuga här, jag ska vara ärlig och säga att jag har ju fått väldigt mycket visningar på grund av shoutouts från större YouTubers. Men problemet här, det är att om jag får en shoutout från en kanal som inte har min målgrupp, då kanske jag får mycket visningar och mycket till och med prenumeranter, men inte aktiva prenumeranter. Och det finns en väldigt stor skillnad på det. Så när jag får till exempel en fråga från vissa YouTubers som säger: hej, om du gör en shoutout till mig så gör jag en shoutout till dig på min kanal. Problemet är att de kanske har en Fortnite-kanal och det är inte riktigt min målgrupp. Medan min målgrupp skulle inte passa en Fortnite-kanal heller. Så att det där med shoutouts är extremt överskattat. Då skulle jag fokusera lite mer på att faktiskt hitta shoutouts som kommer från liknande kanaler. Okej? Den andra myten som jag tänkte diskutera, och jag har gjort en massa videor om det här, men det är så viktigt att påpeka igen: prenumeranter ger mycket visningar. Det är en väldigt vanlig myt och det stämmer bara inte. Jag har sett jättemånga kanaler med väldigt få prenumeranter med väldigt mycket visningar. Och jag har till och med gjort ett exempel på det här. Jag har jämfört mig själv med Cody Wayner. Jag jämförde min amerikanska kanal med honom. Han har 50 000 prenumeranter, jag har runt 4 000 prenumeranter. Men jag hade ändå lika många visningar som han hade. Så antalet prenumeranter och visningar, det kan ge en fördel, men jag börjar mer och mer tro på att prenumeranter är nog antagligen det minst viktiga i YouTube-spelet. Och jag tycker det är lite intressant att YouTube fortfarande delar ut sina plakat till exempel när man har nått 100 000. Det är en bedrift, absolut, att man får 100 000 människor att klicka på prenumerationsklockan, absolut. Men jag tror inte alls att det är speciellt avgörande. Jag har sett kanaler på 500 000 prenumeranter och de får mindre visningar än vad den här kanalen får. Så att saker förändras, det är ingen garanti. En prenumerant betyder inte fler visningar, nödvändigtvis. Den tredje myten, det är att en viral video är allt som krävs. Och jag pratar från egen personlig erfarenhet när jag säger det här, att jag har haft virala videor. Tro mig när jag säger, de är inte så häftiga som de verkar. Du kan rida den, så att säga, trenden när din video går som löpeld genom skogen, och det lät nästan brutalt. Du kan så att säga norpa åt dig en massa prenumeranter på den vågen, men den virala videon kommer dö ut. Det är väldigt få YouTubers som lyckas göra det om och om igen. Och för er som tänker, men vänta nu, det finns ju sådana som Vlad Razor och Cluey News. De har ju virala videor hela tiden. De har faktiskt inte det. De har en väldigt stor publik. Det är inte att de har virala videor hela tiden. Att de hamnar på trendlistor, det är för att de har en community som stödjer dem så fort de släpper en video. Det är inte samma sak som att ha en viral video. En viral video är en sån som sprids plötsligt genom word of mouth-teknik och så. Så att jag har haft virala videor, de är häftiga när de händer, men de dör alltid ut. Det händer precis allihopa. Ta vilken PewDiePie-video som helst. De rusar upp i höjden i första veckan och sen det liksom, det dör ut. Och en viral video är allt som krävs. Det stämmer inte riktigt. Du kan få en viral video och sen är den, om inte du utnyttjar det tillfället, så kommer ingenting hända. Det kommer bara gå ner och bli precis som vanligt innan.
Det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon. Kommentera gärna nedan om ni inte håller med mig eller om ni kommer på några fler myter som jag kanske har missat. Så jag har faktiskt inte så mycket mer än så. Passa på att önska er en trevligt fortsatt dag. Lycka till med era YouTube-videor. Yeah.